Hej allesammans och välkomna till en ny video här på min YouTube-kanal. Idag ska vi tillsammans i betalt reklamsamarbete göra ett full face med märket Wet n Wild. Och ni vet ju, om ni har hängt här ett tag, att Wet n Wild är ett av mina absoluta favoritmärken. Så när Wet n Wild sa, ska vi jobba ihop även i höst? Då sa jag, yay, absolut att vi ska. Och idag ska vi göra ett full face med Wet n Wild. Och för er som är helt nya till Wet n Wild, ni hade testat oss från märket innan, så är det ett otroligt billigt märke med extremt hög kvalitet och väldigt stort sortiment. Och de har så mycket roliga produkter och de har släppt så mycket nyheter nu som vi definitivt ska fokusera lite mer på. Men jag vill bara säga att jag länkar Wet n Wild här nedanför i min beskrivning. Jag skriver också alla produkter, alla färger, allting som ni kan tänka er att behöva veta. Men alla de här produkterna kostar så lite pengar. Det är så prisvärt, men kvaliteten är som sagt ändå så himla hög. Så kika ner i beskrivningen om ni har några frågor. Och givetvis ställ alla era frågor i kommentarsfältet så ska jag svara så gott jag bara kan. Jag vill säga det att Wet n Wild har allting från olika typer av foundation. Jag har valt min favorit idag. De har läppprodukter, de har kindprodukter i mängder. Vi har ögonskuggor, vi har mascaror, vi har verktyg. Alltså så mycket verktyg, svinbra svamp. Det finns så mycket bra hos Wet n Wild. Och idag så tänker jag som sagt att vi kör ett full face. Så jag hoppas att ni är redo. För jag tänker att vi hoppar in i den här videon. Och då sitter ni där hemma och tänker, men gud, vad har Wet n Wild släppts för nyheter? Jo, det ska jag berätta för er, hörni. För det första så har de släppt, jag älskar det här är min andra flaska. Det här är deras Essence Liquid. Det här är alltså en 5-in-1, det är en primer som är kladdig, återfuktad, lystergivande. Jag ska snart applicera den i ett liksom, ni hör, det är ett flytande liksom format. Så himla trevlig. Let's talk more about it soon. De har också gjort om sin ögonskuggsbas. Jag tycker att den är bättre än någonsin. De har också släppt två stycken olika i massa färger, ni ska få se dem snart. Men de har släppt två stycken nya läppprodukter. De här har ni kanske sett innan. Jag har pratat om de här innan, vet jag. Men det här är deras Cloud Pout och de gjorde en limiterad kollektion med de här. Men de var så populära, med all rätt, jag älskade dem också, att de nu har gjort dem permanenta. Och sen har de också släppt Lock and Shine, som är först ett typ ett liquid lipstick kan man säga, och sen ett lipgloss på toppen. Och de här sitter så bra. Jag tror att det är de här vi ska ta på oss idag, eftersom jag redan har pratat ganska många gånger om de här Cloud Pouten. Sen så har de också släppt en ny mascara vi ska prata om. Men det som jag är mest taggad på av allt det här, nu sliter jag i mitt örhänge lite, ska se om jag kan slita tillbaks det, så är det att de har släppt nya concealers. Och de här, hörni, oh wow. Okej, vi ska prata om dem alldeles strax. Men jag tänker att vi precis i vanlig ordning börjar med ögonen. Och det här är alltså den första nyheten kan vi säga. Ni känner säkert igen det här. Det här är originalet, jag hade en kvar i mina gömmor. Men det här är alltså från deras foto, eller tidigare sätter den Photo Focus Eyeshadow Primer. Nu heter den Mega Last Eyeshadow Primer. Och jag har testat den nya formuleringen. Jag har testat den gamla också. Men den nya formuleringen är enligt mig 10 gånger bättre. Så jag tycker att det här är riktigt bra uppköp. Och det här är också vad heter det? En helt ny förpackning som ni ser. De ser lite annorlunda ut. Den nya är ju också vegansk. Wet n Wild, som ni vet, kämpar jättemycket för djurens rättigheter, cruelty-fri statusen och så vidare. Och som sagt, den ser lite crusty ut ser jag nu, för att jag har använt den här en hel del. Men det här är en ofärgad ögonskuggsbas. Ni vet att det inte är min absoluta favorit, men don't you guys worry, det här är fortfarande en jättebra ögonskuggsbas. Den ser ut som att den är lite färgad, men när den liksom jobbas ut så är den inte färgad. Så den här går på alla hudtoner, och då menar jag alla. Och den här är faktiskt otroligt trevlig. Det finns tillfällen där jag absolut föredrar en ofärgad ögonskuggsbas. Och vill jag använda den här och ändå, vad heter det, använda en färgbas, då lägger jag bara lite concealer under eller över, som ett liksom färgat lager. Det kan man göra lite som man känner. Men jag vet också att ni är otroligt många människor som föredrar en ofärgad bas, som man inte ser kanten och så på. Och den här är ljuvlig, om jag får säga så själv. Så det här är definitivt en utav de stora vinnarna. Skillnaderna då är att den här är ett, absolut inte oljig på något vis, utan den här är väldigt matt utan att vara uttorkande, skulle jag kalla den. Den torkar liksom ner och känns bara som att den är perfekt om du har oljiga lock eller så, för den håller liksom oljorna borta, om ni förstår. Det är ögonskuggsbasen.
otroligt trevlig. Och ögonskuggorna, som ni vet, jag har alla, tror jag, ögonskuggor Wet n Wild någonsin har gjort, typ. Jag älskar ögonskuggorna. Jag tog fram några för jag var lite osäker på vad jag ville göra. Jag känner mig också inte riktigt ännu hemma i min mörka nya hårfärg. Jo, jag känner mig jättehemma, men jag känner mig inte så van än. Så jag vet inte riktigt vilken look I was going for. Men jag tror att jag kommer använda en kombination utav den lilla Petalette och den här som jag tror jag har skruvat bort namnet på nästan. Den heter Heart and Soul, som är lite mer rosa lila i tonen. Jag tror att vi ska använda dem. Och som sagt, formulan på ögonskuggorna från Wet n Wild är sjukt. Alltså det finns ingenting i den här prisklassen som är lika bra som ögonskuggorna från Wet n Wild. Alltså de är så billiga, finns i oändligt mycket fina färger och de är så bra på ögat. Så vi kommer kombinera de här två. Jag börjar nog med lilla Petaletten. Alltså jag vet inte, aldrig, du vet, det är så svårt att säga namn på några saker, men Wet n Wild har så roliga namn på saker. Där är Petalette, jag skulle säga så. Och jag kommer ta en stor fluffig pensel från Wet n Wild. De har inga namn på skaften, men det här är deras stora fluffiga pensel. Och jag kommer ta den här kalla, lila, gråa typ, eller vad man ska säga. Och jobba in i hela min globskugga. Det här är en väldigt, väldigt ljus skugga. Så jag börjar liksom bara att bygga upp lite av en basskugga helt enkelt. Och det viktiga här är att man använder stor fluffig pensel. Och den här är precis det. Stor och fluffig. Så jag jobbar in den här. Förhoppningsvis så ska vi försöka matcha min min klänning lite grann. Och ni ser ju skillnaden på ögonen. Så att det är inte så att den inte syns. Det är bara det att det här är en väldigt, väldigt ljus skugga. Också jättefin på hela locket. Och så mörka upp det mer längre upp om man är sugen. Men jag fluffar bara in den här i hela min globskuggis. Det är ju så fint med mav och lila och kalla färger på hösten, tycker jag. Det är verkligen the perfect time. Sen kommer jag börja med att gå tillbaka till den större paletten då. Och det här är antagligen en av mina mest använda paletter från Wet n Wild. Jag tycker den är så himla fin. Jag älskar, ni vet, den här rosa tonade shushu. Jag kommer ta det här rosa skimret som är ett av mina absoluta favoriter. Och också ta den här, vad ska man säga, platta penseln. Jag ska fundera på om jag kanske ska packa på först. Jag packar på först, tror jag, på hela locket. Inte för långt upp. Men så att jag verkligen får, ni vet, impacten på hela locket. Och sen där jag inte riktigt kommer åt, som då till exempel längst in, där tar jag penseln. Och den här är ju ganska rosa, som ni ser. Den är så fin. Jag bländar inte kanterna så mycket än. Än så länge så lägger jag bara på det på locket. Sen går jag tillbaka till förra penseln och bländar ut den här lite grann. Jag vill inte... Viben är inte att gå, alltså det som jag vill liksom ha fram är inte att gå till, ni vet, det här extreme super skimriga. Man kan packa på de här ännu mer och få ännu mer liksom boom boom skimmer. Men jag vill bara ha en ganska subtle skimmer som jag sen kan mjuk, alltså jag vill ha det mjukt liksom. Sen så lägger jag då den här kallare rosa som är från den här Petalette och lägger den mitt på locket. Jag, ser ni, jag fokuserar bara den precis mitt på. Det ger en jättemjuk och fin övergång mellan dessa skuggor. Det blir väldigt matchande och fint mot klänningen, men det blir inte helt galet kallt. Och sen den stora fluffiga penseln. Jag tar lite hela tiden av produkten bara på den fluffiga för att mjuka upp kanterna lite. Jag kommer också ta den här mörka i Petalette på en snedskuren pensel. Även den här är givetvis ifrån Wet n Wild. Och sen ska jag göra världens minsta vinge. Alltså den ska vara så liten och den ska vara så mjuk. Jag vill bara ha, ni vet, så lite skugga. Bara för att framhäva looken ytterligare lite. Vi ska göra någonting väldigt, väldigt mjukt idag. Ni har bett om någonting färgglatt men mjukt. Så det är verkligen det vi går på. Jag trycker fast längst ner. Jag går inte in längre än halvvägs in på ögat. Och gör världens minsta lilla bebisvinge. Jag kan säga att jag tycker att göra eyeliner med ögonskugga är typ 15 gånger lättare än att göra det med en flytande produkt. Och det är inte för att, alltså man kan lära sig det också, så svårt är det inte. Du behöver bara öva. Men det blir bara så himla mjukt och fint. Och det är liksom, det finns mer plats att göra fel med en skugga liksom. Och är det också något verktyg ni borde verkligen köpa ifrån Wet n Wild, så är det deras snedskura pensel. För den är väldigt liten och väldigt smal, så den är väldigt enkel att jobba med. Och den är bra både till ögonbryn, eyeliner, detaljarbete, lätt
läppar. Ja, men den är dunderbra. Och kolla bara vad fin effekt jag får av den här lilla, lilla, lilla vingen, which I love. Jag kan också säga det, den här kommer vi använda mer sen. Det här, så här ser den ut när den är blöt. Jag har också en ny här om ni vill se hur den ser ut i kartong, om ni ska hitta rätt. Det här är en av de bästa svamparna också. Den är så mjuk och härlig att jobba med. Så de här två verktygen tycker jag definitivt att ni borde kika lite in. Och mascaran som Wet n Wild har släppt är en vattenfast sådan. Det är Wet n Wilds Break Off Proof Waterproof Boosting Mascara. Och det här är en så trevlig mascara. Alltså, ni vet ju att jag är en lös ögonfrans tjej. Jag har alltid varit det, alltså sen jag började hålla på med smink. Och jag kommer antagligen alltid att vara det. Med det sagt så är en bra mascara minst lika viktig för mig, och kanske till och med ännu viktigare för mig än för många av er. För att ett, alla mascara går inte ihop med lösa konfranser. Och två, mascaror som är ni vet, smular, smetar och så vidare, går ju inte att använda med fransar, för du kan ju inte rädda det eller fixa det under dagen. Den här mascaran är för det första otroligt vattenfast, vilket jag tycker är svårt att hitta. Alltså jag gillar egentligen typ bara typ 2 eller 3 vattenfasta mascaror. Och den är verkligen vattenfast och vattenfastar bra. Alltså den gör ett fint jobb, och den kommer också av i bitar. När den väl börjar smälta av så kommer den av i bitar, istället ni vet för att svarta ner allting för alltid. Den ger inte jättemycket längd, men den ger sjukt fin separation, och framförallt fruktansvärt fin, alltså jag kan inte förstå det, fyllighet. Alltså ni kommer snart att få se när jag är färdig. Jag har lagt på ett lager på det ena, nu bara jobbar jag på nummer 2. Den ger så fin fyllighet, och den plockar upp fransar som jag liksom aldrig har sett innan. Man bara okej, okay, har jag så här många fransar? Ska bara se, kommer hela vägen in? Det gjorde jag inte här inne. Nej men du vet, det ser ut som att jag har enormt många fler fransar än vad jag hade innan. Och det tror jag är någonting som jättemånga kommer att tycka om. Och så här ser det, om ni inte såg den här, ska jag sätta ner min lilla spegel. Så här ser alltså applikatorn ut. It's really pretty. Och så här nu då så ser mina fransar ut. Vi ska se om det är någon fokus igen bara. Efter ett lager. Ni ser hur många fransar det ser ut som att jag har. Och de är så fylliga, så att jag tror att om man har lite längre fransar på egen hand, jag har väldigt väldigt korta fransar, om man har lite längre fransar på egen hand, då kommer den här att ge dem så mycket fyllighet och så mycket liksom jajum. Så att jag tror att verkligen att ni kommer tycka om det. Jag lägger på lager nummer 2 så ska ni få se hur det ser ut. Nej, så jag måste säga att jag tycker att det blir så himla fint, för att de är så himla fylliga, och det ser ut som att jag har så enormt mycket egna fransar, vilket jag som sagt tycker är svårt att hitta mascaror. Den är superfin. Så gillar ni den typen av mascara som ger mycket fyllighet och jättemycket separation, då kommer ni att gilla den nya mascaran. Och som sagt, den sitter väldigt väldigt bra för att vara en vattenfast mascara. Break up proof. Oh, no breakups for us this year. Booze. Okej, nu hörni ska vi fortsätta med ansiktet. Det här är antagligen det bästa Wet n Wild har släppt lätt i år. Och de har haft ganska mycket nyheter i år, men antagligen också fått ganska bra tag. Jag var skeptisk först, jag bara, men den är så liten. Men alltså nej nej, nej nej nej. Alltså jag är så imponerad. Det här är alltså en 5-in-1 produkt. Det heter Essence Primer, med andra ord, ni hör ju. Det är ett vatten, men den ska göra enligt dem då smooth, condition, refined pore, balanserar och håller sminket längre. Yes, yes, yes och yes. Jag har inga jättemycket problem med mina porer, det vet ni. Men man får så fin, jag börjar med att använda den här, ska visa. För det första så får man då antingen skaka lite eller trycka lite. Och konsistensen är liksom inte jätterinnig. Den är rinnig, men det är en relativt ändå ett tjockt vatten kan man ju säga. Tänk som sockerlag eller, nej, ja, jag vet inte. Inte lika klibbigt som sockerlag. Och det jag gör helt enkelt är att jag tar av den här produkten. Och sen klappar jag in den i min hud. Och jag får så härlig fukt för det första. Jag har gjort min hudvårdsrutin idag, allt precis som vanligt. Så det här är en kosmetisk produkt. Du kan absolut säkerligen använda den i din hudvårdsrutin. Men jag har liksom redan gjort hudvårdsrutinen idag. Det här är liksom preppande för smink. Och man får så fin lyster. Får sminket att hålla så mycket bättre. Och den är så lätt att använda. Så det jag har gjort helt enkelt är att jag har låtit den här sjunka in lite lite grann. Sen har jag tagit ytterligare lite lite till. Några droppar till så här. Och tagit här på ställen där jag tycker att sminket i regel sitter lite lite sämre på mig. Bara ett lager till av
lite mer av den här. Och den här är, alltså, några utav er i alla fall måste köpa den här och sen berätta för mig vad ni tyckte. Därför att jag är helt besatt av den här. Alltså jag fick den här utav Wet n Wild innan, innan den här släpptes, för att jag skulle kunna, det fick jag med alla nyheter, för att jag skulle kunna utvärdera dem ordentligt, som jag visste om jag ville göra samarbetet eller inte. Och den här, den här är gulig. Wow vad jag älskar den här, den är så himla bra. Mycket bra tips kan jag säga. Och sen låter jag den sjunka in helt. Vanligtvis gör jag mina bryn, eller du vet, lägger på mascaran, eller jag sätter på fransar, vad det nu är, så att den hinner sjunka in. Men jag sitter med en fläkt igång här nu, för att det är så sansvänt. Så den sitter och torkar min hud redan nu. Så nu är jag liksom så här härligt tacky och klibbig på huden, som gör att sminket håller mycket mycket bättre. Är det någon produkt från Wet n Wild som jag använder mycket, som ni ser många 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 gånger på min hud i veckan, så är det det här. Det här är Wet n Wilds Tinted Hydrator. Det är en av deras nyare baser. Det här är så bra. Alltså jag, obviously så har jag ju valt mina absoluta favorit produkter. Oj, jag tog ut alldeles för mycket. Det var för att jag skakade den för intensivt. That's fine. Det här är verkligen en av mina absoluta favoritprodukter från Wet n Wild. Obviously så har jag ju valt ut några av mina absoluta favoriter. Jag har ju givetvis många många fler favoriter från Wet n Wild än de här som pratar om i videon. Men den här, hörni, är så ljuvlig att jag kan inte beskriva med ord. Färgad dagkräm, återfuktande, hög täckning som ni ser. Nu tog jag ganska mycket på huden, men det är lugnt, svampen tar ju in det som man inte behöver på huden. Just nu så ligger det mest på svampen, för den här suger inte in så jättemycket, men det är bara att fortsätta jobba in det, så kommer det jobbas in i svampen. Men den här svampen också i kombination med den här basen, nej men den här är bara, jag vet inte, jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag tycker om den här. Jag har gått igenom hur många som helst i hela sommaren. Den har varit med i så mycket favoritvideor och sminktutorials och gud vet vad. Jag älskar den här, och den har så fin lyster, den sitter fint hela dagen. Och det är en sån här, alltså den är så billig. Alltså även om det bara är, vad är det, 22 ml tror jag är den här, 27 ml förlåt. Och det är bara 3 ml för övrigt ifrån branschstandard vill jag säga. Men för, alltså även om den bara har det, så är det, den är så billig. Alltså den är så billig att jag tror typ inte att jag äger en annan foundation som jag använder så här regelbundet som den här till det priset. Den är så himla bra, och den är så himla fin. Ni ser ju bara på min hud, kolla. Den här borde ni allihopa testa. Det här är typ min sån här dröm. Och de här två ihop alltså, den här Essence Primern och Tinted Hydrator ihop alltså. Wow. Och vi har kommit till en ny nyhet, och den här är också, alltså de gör basprodukter enormt bra, för deras andra foundations är också så bra. De har släppt en Mega Last Incognito Concealer. Här är två färger som jag har blandat med de sista veckorna. Jag har Light Beige och Fair Beige, och jag tror att jag kommer blanda lite idag också. Det här är alltså en fulltäckande, jag lägger lite. Det här är en fulltäckande concealer som sitter hela dagen. Och på mig, på min torra hudtyp, ta lite av den ljusaste också bredvid, så är den här semi-matt. Den torkar inte ner helt matt, men den är inte heller lystergivande liksom. Men alltså kolla här nu på täckningen. Nu hade inte jag så jättemörka ringar under ögonen. Jag har väl fått mig lite sömn i natt, men den här är så fin. Alltså jag fattar inte hur Wet n Wild gör det här med priserna, alltså jag fattar inte det. De tummar ju typ inte på någonting, och ändå så är kvaliteten så här bra. Och kvaliteten så här bra och priset så lågt. Kolla bara på det, full coverage under eye alltså. Ni kan ju inte säga att det där inte är fulltäckande, det är faktiskt ganska sjukt. Och jag gillar verkligen formulan överlag, den sitter fint hela dagen på mig. Den är som sagt definitivt en mattare variant på mig, men den sitter, alltså det som de verkligen pushar på är att den ska sitta hela dagen, och det tycker jag verkligen att den gör. Jag känner inte att jag behöver sätta den här basen speciellt mycket, men jag tar lite av Wet n Wild puder. Det här är alltså deras Spare Focus Clarifying Finishing Powder, och jag har den i färgen Fair Light. Jag tar lite på en liten sån här
fluffigare pensel bara. Och sätter framförallt precis här under ögonen. Jag tycker som sagt att den här basen håller otroligt bra på egen hand. Men det här pudret är värt att nämna lite oftare tycker jag. Det är ett riktigt bra puder. Som också mattar ner rejält. Om man gillar att ha nermattat. Med det sagt, den är att ta lite också bara efteråt på en fluffig pensel också från Guatemala givetvis. Och slå bort liksom så att det inte ligger. Nej men den mattar också ner utan att det blir för matt eller kakigt eller så. Super, super trevligt puder. Men jag ser ju lite platt ut, gör jag inte det? Det tycker jag själv att jag gör, så vi ska definitivt bronsa, rosa, hålla på. Det är ingen hemlighet kanske, puff, att jag tänker använda min favoritbronser ifrån märket. Den här använder jag ju enormt mycket. Nu får jag vara lite försiktig för att ett, nu när jag har väldigt kallt hår så kan jag inte se för varm ut. Och sen så är det ju också så att det är mitt i vintern, så jag vill inte se hur mitt i vintern är det inte, Margareta. Men det börjar närma sig vintern. Och därför så tar jag väldigt, väldigt mjuka rörelser. Och tunna lager. Varför gillar jag Ticket to Brazil så himla mycket? Ett, det är en av de bästa bronsersarna som är mest liksom välkända i hela världen. Det har liksom varit en grej i jag vet inte hur många år alltså. Om du söker på Ticket to Brazil typ så här 2000, jag vet inte, 9, så använder varenda jäkel Ticket to Brazil. Och nyckeln med de här bronserna generellt, för att de har lyster i sig, det är att vara väldigt, väldigt mjuk på handen. Slå av lite och liksom bara buffa försiktigt, försiktigt in i huden. Ni ser, förstår ni, bara så att man får den här liksom rörelsen och livet i huden utan att man liksom ser orange ut. Det är inte en så bra idé att bara gå hem och bara, utan var försiktig, bygg upp den. Den är också, på sommarhalvåret använder jag 7 gånger så mycket. Men Ticket to Brazil är bara, åh. Men formulan på de här, de finns ju givetvis i massor av fina färger. Om du har en annan hudton än mig. Men Ticket to Brazil är liksom perfektion. Tycker jag. Som bekant har jag också Wet n Wild flera stycken blush. Och de har faktiskt släppt en ny färg. Och det här är färgen Bed of Roses. Som är, vad ska man säga. Det är... den är inte kall, den är inte varm. Jag får inte heller upp den nu med den här. Det här är det enda lite negativa med de här naglarna, vet ni. Det spelar ingen roll, om den här inte klistrad ens. Och ändå så får jag inte upp den riktigt. Nu så, fick jag bort den. Det här är, den är liksom inte orange. Men den är inte heller brick red, alltså vad ska man säga. Det är inte en smutsig rosa heller. Men det är väldigt varm, lite mer, vad ska man säga. Jag vet inte vad jag ska förklara, men den är så fin. Jag tar samma fluffiga pensel. Den är i alla fall så fin den här färgen. Formulan är som sagt inte ny. Jag har alla de andra färgerna också använt så mycket. Men den här är så tjusig. Och jag älskar ju att missmatcha kalla ögon och varma kinder. Jag tycker bara det finns någonting så ungdomligt med det. Man ser så fräsch och pigg ut och så. Och kolla bara. Ser jag inte så pigg och fräsch ut i den här, eller lever jag i en illusion? Lurar jag er nu, tycker ni? Jag tycker inte att jag lurar er. Jag tycker att den här är så himla söt och fin. Jag tar bara, den här är helt ren foundationborsten, för att jag använder ju svampen idag. Och jag bara bländar ut lite i hörnen så att jag inte får mer produkt. Och jag bara, nej men den är så fin. Och som sagt, den är en helt ny färg. Formulan är inte ny, det är samma gamla goa formula som vi har haft ett tag. Ni vet ju också att min favorit highlighter är ju de fyrkantiga singel. Men jag har verkligen senaste åren blivit mer kär i de här. Det här är alltså blush lighterna, det är en tvåsidad. En sida är mer highlightig och en sida är mer blushig. Och jag har den i två färger, jag tog med båda för att jag var lite osäker på vilken jag ska använda. Men jag tror jag ska använda den här. Det här är alltså blush lighten i highlight bling. Den är ju givetvis använd, men jag har använt den andra mycket, mycket, mycket mer. Jag tar en snedskuren pensel. Och sen så kommer jag att ta ganska mycket utav den ljusa och lite grann också utav blushfärgen. Och sen så kommer jag svepa över min kind och lite här. Sen vänder jag penseln, se till att det inte är alldeles för mycket produkt på den. Jag ska se här så att jag inte do myself dirty, och sen jobbar jag in. Kolla. Oj oj oj. Oj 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 oj. Jag säger bara det att jag stannade i highlighter-zonen 2016. And I am not going anywhere. Alltså jag tycker att det är så fint. Jag tar blush liksom för att blanda ihop dem fint. Jag tycker att det är så fint med så mycket highlighter. Jag vet att jag går väldigt mycket fram och tillbaka i det. Men det är så fint med mycket highlighter.
Alltså det är det. Och jag har haft extra mycket senaste halvåret igen. Alltså jag har verkligen varit inne i en highlighter-fas. Kom ihåg att det också ser ganska mycket mer galet ut i mina starka studiolampor än vad det gör i verkligheten. Men kolla bara. You can't keep me away. De här är bara så blinding. Det är också deras single-highlighter också. De är så blinding. Wet n Wild vet hur man gör en highlighter. Jag avslutar basen med deras setting spray. Det här är Fight Dirty. Den här pratade vi om i våras massor. Och jag jobbade ju med Wet n Wild även i våras när den här kom. Och den här är så trevlig. Det är en av de bästa setting spraysen i prisklassen tycker jag. Så jag dränker mitt ansikte lite grann. Och sen ser jag till att den kallnar, tänkte jag säga, men den är kall. Att den torkar på huden. Men alltså min bas är ju inte lite fin eller. Jag orkar inte. Alltså Wet n Wild never lets me down alltså. Ni sitter ju och tänker, men gud, hur mycket mer nyheter kan det finnas? Men till läpparna så har de två stycken stora släpp. Vi har nämligen så här många Lock and Shine och så här många Cloud Pout. Och det här blir så roligt. Jag vet redan vad jag ska använda idag, för jag kan inte låta bli. Men jag ska prata om de här bara en sekund. De här är ju då nya. Cloud Pouten, jag tror att man säger pout. Alltså så, förstår ni, pout. Måste bara ha min lilla låda, annars kommer jag riva ner de här. Men de här alltså är för det första, hur fina färger. De är så fina hörni, jag orkar inte. Vill ni ha en swatch-video på de här och på Lock and Shine, så gör jag det. Jag gör det snart alltså. Bara skriv här nedanför så fixar jag det på. Jag kan dela de här sen också i YouTube Shorts, men jag tänker på Instagram. Men alltså de här är så fina. Det här är alltså typ en lite mer. Jag kan bara ta en helt random. Oj oj. En helt random färg. Det här är i färgen Cotton Candy Skies. De ser alltså ut så här. Luktar som en liten dröm. Och de ser ut lite som lite så här, de är lite som läppglans fast de är mossigare. Väldigt krämiga och härliga. Som sagt, de här släppte de limiterat för kanske. Ja, när kan de ha släppt dem limiterat? Jag ska bara ha en liten bomullspad. Kanske, oh gud alltså tidsuppfattning sådär alltså. Det är ganska länge sedan och jag använde dem jättemycket då. Och sen nu då så var de så himla populära så då bestämde de sig för att göra de här permanenta. Och nu är de alltså permanenta. Men eftersom jag redan vet hur de här är, jag älskar den här formulan, de är jättebekväma och finns jättemycket fina färger. Så tänker jag att vi sparar dem lite till en swatch-video om ni är sugna på det. Lova mig att ni skriver här nedanför om ni är sugna på det, men jag är mer taggade på de här. Alltså, det här är ju någonting typ nytt fast ändå inte. Men det är alltså liquid lipstick kan man säga i ena änden, eller lip color i ena änden. Och sen är det då ett gloss på toppen och färgerna på de här. Det är ju några lite mer typ så här neutrala nudefärger såklart, men resten, oh my god. Och jag tänker att jag vill göra någonting lite kallare som matchar klänningen och lite. Så jag funderar på om jag ska ta den här som heter, jag kan inte namnen på dem, där står det Pinky Promise heter den här. Eller ska jag gå lite mörkare till och med. Jag ska kanske swatcha de här som jag bär på, men de här är så fina allihopa. Och jag tänker att vi gör en lipswatch video på de här direkt. Om ni är sugna på det så fixar jag det. Nu ska vi se, jag ska inte ha den här rosa. Jag ska ha någon av de här två. Jag ska se hur, jag ska meta på min hand. Och de har en så bra liten applicator som har som en liten vagga i sig som sparar produkt. Ooh. Det här var alltså färgen LA Pink. Och den här andra är då Pinky Promise som vi tittade på nyss. Den Pinky Promise är den övre av de två. Wow, vad fin. Ja, Pinky Promise. Ja, jag tar Pinky Promise. Jag gör det bara, oh my goodness. Och som sagt, de här är som liquid lipstick som sitter helt gaulet bra kan jag säga. Låt oss applicera. Mitt bästa tips med de här är att försöka att inte smacka ihop läpparna för mycket. Jag har gjort det flera gånger, men försök att inte göra det tills den har torkat lite grann innan du sätter på glosset. Och försök att lägga ett så tunt lager som du bara kan. Det gör att det kommer hålla mycket bättre och inte släppa i innerkant. Så jag låter det här torka bara lite grann. Och för övrigt, hur jävla baby färg på läpparna till det här håret. Okej. Jag låter det bara torka lite grann innan glanset ska på. Och glanset har då en liten sån här vad ska man säga? Borste. Alltså det är hårstrån typ, eller vad man ska säga.
Och jag lägger det då över hela läppen. Nej men jäklar. Okej, jag hade inte använt den här färgen innan. Jag har använt den här röda ganska mycket i sommar. Den heter Ready for Me. Eller Ready for Me. Och sen har jag använt, jag kommer inte ihåg vilken av dem. Det måste vara den här. Har jag också använt ganska mycket. Men jag kan ju säga att den här kommer vara dödlig till den här hårfärgen också. Men hur som helst så har vi alltså Pinky Promise på. Och så här ser den alltså ut. Det är en glansig produkt. Du kan använda läppfärgen på egen hand. Men den blir ganska kladdig och stickig om man inte lägger glosset på. Nej men den här färgen håller i alla fall extremt bra. Även utan glosset, men den är väldigt mycket kladdigare då, så sätt på glosset. Plus att glosset är ju hur fint som helst. Och den är verkligen, ah, I love it. Och som ni ser också så blir det ju typ ingen färg i applikatorn och ingenting, för att låter man färgen torka så sitter den där hela dagen. Okej, vi kanske ska göra ett wear-test på de här någon gång framöver. Men vill ni se en swatch-video på alla de här så gör jag gärna det. Nu ska jag ta ut håret så ska vi prata. Och där hörni så ser ni det färdiga resultatet av min Wet n Wild look. Och jag kan inte beskriva med ord hur glad och stolt jag är att få jobba med Wet n Wild. Det är verkligen hands down ett av mina absoluta favoritmärken. Så att få jobba med dem i betalda reklamsamarbeten så här gör mig liksom glad ut i fingerspetsarna. Och det var så mycket roliga nyheter på G som jag definitivt tycker att ni måste titta in. Jag har länkat produkten här nedanför om ni vill kika på alla nyheterna. Men vi har ju så himla mycket roliga nyheter som jag tycker att ni ska kika på. För att recappa nyheterna då, givetvis så har vi läppprodukterna, läppprodukten som vi har på oss. Den är så himla fin. Vi har ju också då, jag ska sträcka mig efter den. Åh, Cloud Pouten. Sen har vi ju då ögonskuggsbasen, Essence Primer, mascara, concealer och en ny färg på rouge'n. Så jag tycker definitivt att ni ska kika in det. Märket är väldigt, väldigt prisvärt. Jag älskar det så mycket och de har så himla stort sortiment där ni definitivt kan hitta några nya favoriter. Så tack så jättemycket för att ni kikade på den här videon. Tack Wet n Wild igen för att ni vill jobba med mig. Ni är fantastiska. Och lova mig, lämna en kommentar redan för om ni vill se Swatch video. För att om det är några stycken som gör det, så tänker jag definitivt att jag hoppar in och fixar det direkt. Tack för idag allihopa, så syns vi igen i min nästa video.